tänk om man kunde få någon sån här sammanställning. Välkommen till Arbetsförmedlingens växel. Du pratar med Therese. Nu måste vi prata här. Det är den fantastiska, fantastiska fredagen igen. Och vi är här, naturligtvis här med ytterligare ett skamfilat, fruktansvärt skamfilat avsnitt av bokkäbbel. Det är en helt ny grej. Det här är precis som vanligt. Alltså jag kan säga så här, det som är intressant är att vi har kört käbbel i över ett år. Ja. Men varje gång, Kringland måste ju hela tiden hålla på och mecka med tekniken på ett eller annat sätt. På ganska så här stora sätt som gör att precis när vi har fått allting att flyta och vi har fått in en rutin på det så bygger han om allting och så börjar allting gå sönder igen. Mm. Jag menar, jag har inte hunnit med att streama så länge med Kringland. Men varje måndag är det typ exakt samma sak. Mm. Men jag tänker för din chatts skull, ska vi dra in lite mer män? Nej, alltså de är ju vana vid femdom. Det är så pass. Ja, de är sims. De är väldigt fina sims. Vi ska ju prata om lite grejer idag som sagt Siola har tvingat in mig i, vilket jag tycker är roligt. Siola har gjort ett jävla jobb med att förbereda det här, att titta på olika böcker skrivna av tongivande moderater. Här har vi då Så vinner du kommunikationskriget med Per Klingman, komplicerat stavat. Vi kommer ofta att prata om en av Ulf Kristerssons första böcker, som heter Klyftan mellan väljare och valda. Och så kommer vi att titta på Mannen, myten, legenden själv. Fredrik Reinfeldt, Halvvägs. Jag har många tankar med den boken, tyvärr. Kringland hade också läst Det sovande folket. Hade du också gjort det? Nej, men jag har sett utdrag ur den tidigare. Mm. De här tre männen, herrarna, la ju grunden för mycket av den reganesiska, liksom, thatcherska New Public Management i Sverige. Mm. Men det är så extremt talande när masken slippar lite och det visar sig att det är egentligen precis det här som de själva någonstans också vet om att det kommer leda till. Men ja, det är ändå spännande att det finns en bajsskandal och att den involverar en spökbajsare. Mikael, jag är ju lite mer av en aggressiv toalettbadkarsgolvsbajsare. Bajsare. Är spökbajsare ungefär vad det är? Att det är en mystisk person som har lämnat en bajskorv och sen bara försvunnit i tomma intet? Ja, exakt. När jag gick på gymnasiet så var en person som brukade bajsa i en hiss. Men också på ett av mina ex kontorshotell så var det någon som brukade liksom gå in på natt men liksom rengjorde inte toaletten efter sig. Mm. Så att varje gång man kom in på morgonen så var liksom toaletten helt nedbajs. Alltså... Vi har ju suttit och tittat på Ulf Brunnberg. Mm. Föreställ att Ulf Brunnberg inte hade fått någon som helst tv-tid. Ja, men precis. Det känns som en manlig grej. Det är en väldigt manlig grej. Det är dominansen. Att man bara, det är det sista, liksom, det sista heden man har kvar. När man är liksom, kan bara vara du som har bajsat på badrumsgolvet men du bara nekar. Det var inte alls det vi skulle prata om. Det känns som ett oerhört manligt uttryck för någon sorts passivt aggressiv dominans att skriva skittråkiga böcker. Ja. Jag tänker att vi ska börja med att titta på den här utifrån lite toxic positivity. Mm. För den här boken är en riktig... vi ska lära oss hur vi är bra på att marknadsföra och bra på att vinna kommunikationskriget. Och shit vad det är viktigt att hålla uppe det goda humöret och den fantastiska kämparstyrkan och att du aldrig blir slav för dina känslor. Copyright 2015. Jesus Christ. Men det är ju jättesent ju. Jag bara kände att det här är jättetidigt när jag slog den där. Det kändes som 90-talsbubblan. Poängen med den här boken är att du ska förstå att det viktiga när man ska skapa en marknad är att du tar tillfällig akt. Allt är nytänkande och... Jag underförstått har ett bra kontaktnät. Mm. Men det är ingenting som någonsin sägs rakt ut. Glöm allt du trodde var sant. Där han pratar på mer om att i samband med digitaliseringen så slängs allt upp och ner. Och man kan inte längre förutspå saker som kommer framåt utan måste alltid vara på fötterna. Jag tror det är där han tar upp Kim Kardashian-exemplet om det revolutionerande tänkandet och hur mycket hon var i framfart på ett sätt som tv-bolagen absolut inte var. Och det finns ju ingen som inte har hört om den här familjen och så vidare. Mm. Han har någonstans i den här boken också en jäkla lista på de tre sakerna du verkligen behöver för att lyckas. Ingen av dem är ett startkapital. Ingen av dem är kontakter. Mm. Och jag tyckte det bara var så himla fascinerande. För det är typ så här, du ska vara kreativ och nytänkande. Du ska vara beredd att ta chanser och så någonting mer. Men det är väldigt mycket American Dream också. Ja. Här, att vem som helst kan bli miljonär bara de vill. Mm. Så. Mm. Mm.
Blir de inte det så är det för att de inte är drivna nog. Nej, eller de har inte tillräckligt bra idéer. De inte, ja. Mm. Om du kommer in och bara, men jag vill göra det här på ett anarkistiskt eller marxistiskt eller på ett antikapitalistiskt grund och vara liksom, likadelande, ja, men då är du ju ute ur branschen. Det finns ju ingen som kommer vilja samarbeta med dig. Så att du kan ju säkert göra såna saker, men det förutsätter ju att du har några av de andra faktorerna. Så att du har typ ett stort kontaktnät eller du har ett eget startkapital. Allt det du genomgår, det är ju kritiserat Bard för hela tiden med mycket högern, att de gör självhjälp till politik. Det kan vara jättebra att förstå. Det är individualister, alltså det är inte så konstigt. Och det måste jag nästan nämna. Jag plockade ju upp den här från Umeå stadsbibliotek. Den var oknäckt. Alltså boken knakar när man öppnar den. Det är aldrig någon som öppnat den här boken alltså. Det här är en av de vidrigaste grejerna. Det är viktigt att vara en person, inte ett företag. Ja. Därför att då kan företaget sälja bättre. Allt det här är ju supersynigt. Allting som har med liksom marknadsföring att göra och kommunikation att göra är ju supersynigt. Ja, men det är ju det. Det är så fullt att vara glättig över det. Okay. But by the way, kom ihåg att du ska ljuga för alla människor om allt du håller på med och bara maxa vinsten. Allt är kommunikation. Det är ettor och nollor. Det här är så liksom 90-tals skitsnack. Alltså helt stört. Ja, men jag reagerar ganska starkt på den. Alltså att de två är så nära på varandra. För jag håller ju med om att allt är kommunikation. Allt ska kommuniceras. Design är gjord för att kommunicera hur det ska användas som ett och noll. Det här är ju anledningen till att högern inte kan skapa någon form av kultur någonsin. Ja, man faktiskt att kultur är kommunikation. Och om man tror att all kommunikation är ett och noll, då kommer man aldrig skapa bra konst heller. Jag skulle ge den en 2 av 10. Jag tror definitivt att man kan ta den här hem till sin bokhylla och göra väldigt rolig blackout poetry med den. Men jag skulle inte rekommendera en sinnes människa som är till liksom fulla, alla hästar hemma, att faktiskt sätta sig och läsa igenom den. Det här är ju en rakt igenom konsultbok. Problemet är ju bara återigen att den är liksom 10 år för sen, åtminstone. Alltså det här är sån här handboken säkert för att säga padel. Det är MLM, det är NFT, det är liksom det är hela liksom det sättet att tänka på. Och också det där sättet att vägra någonstans fokusera på en produkt. Det är också jättemycket av det med liksom varumärke. Vilket varumärke man vill bygga. Mm. Så här, vilken typ av människa förknippar du med användare av Colgate? Och så det är det de stora bolagen fortsätter göra. Därför att de säljer till aktieägare och inte till sina slutkunder. Nej. Men jag har ju varit inne på du som att det här är mycket av en ljugande. För skulle man vara allt för ärlig med hur marknaden funkade, hade man som moderat troligtvis inte fått så jäkla mycket röster. Vi hoppar över till Klyftan. Den skrev 1988. Av Ulf Kristersson. Det absolut värsta fallet av cherry picking jag någonsin sett. Mm. Vi har antingen menyfrågan. Det vill säga, du får välja mellan 2 menyer. Den ena menyn innehåller pannkaka. Den andra innehåller lasagne, hamburgare. Ja, just det. Så att det blir en lång lista på ena sidan och väldigt, väldigt kort på andra. Ja, men exakt. Och jag kan förtydliga lite. Alltså nästan alla frågor utgår precis också ifrån, vill du inte ha något val? Mm. Eller vill du att det ska finnas valfrihet? Mm. Det här är intressant, för det är det här jag skulle säga är argumentet för att det han påstår är rätt, fast av fel anledning. Därför att högern lyckades liksom äga hela medienarrativet om privatiseringar och sådana saker. Mm. Och liksom göra det till att det här är den generella åsikten folk har. Fast så inte riktigt var fallet. Och de gör ju samma sak med friskolan nu. Ah, eller med marknadshyrorna. I grundskolan får man numera betyg endast i 8 och 9. Tycker du att betyg bör ges också till andra klasser? Eller räcker det med 8 och 9? Det man gör är ju så här, om du vill kunna säga grejer som 9 av 10 tandläkare rekommenderar den här tandkrämen. Det du gör är att du säger så här, du läser upp en massa, skulle du kunna tänka dig att rekommendera den här tandkrämen till någon? Och så läser du upp en massa tandkrämsmärken och så kommer de flesta säga, ja det skulle jag väl kunna, alltså, ja. Så här. Jag skulle inte säga att jag använder den inte. Nej. Vilket är lite skillnad från att man aktivt väljer att rekommendera någonting. Du hade kunnat formulera om det precis på det sättet och säga, tycker du att rika ska ha möjligheten att få vård före fattiga? Mm. Och det hade låtit väldigt annorlunda i den här frågan. Liksom. Ja. Är Kristersson medveten om det här? Att jag vet inte om de fattar. Alltså jag tror att de är så inne i den här nyliberalistiska andan att som motstånd i de här slutet av de här så tar han upp massa socialdemokrater och vad de tycker om skolan. Och så ska han visa liksom hur det strider mot folkviljan. Eller vården eller vad då, liksom alla de här grejerna. Och de säger jättebra saker. Alltså
Fast han verkar inte, du vet, det låter som att han försöker ta upp dem som att det är helt galna grejer de säger. En privatiserad sjukvård blir inte billigare än dagens. Den ger mer utrymme för lyxvård på bekostnad av behandling av riktiga sjukdomar och den ökar klyftorna i samhället. Det här är då ett sånt där citat Ulf har plockat fram för att visa hur orimliga Socialdemokraterna är i sitt tänkande runt privat sjukvård. Det är Ingvar Carlsson, tror inte att privata vårdalternativ har något att ge. Samma sak som det här, fast om friskolor. Så säger någon, jaha, så du tycker inte att en friskola kan ge någonting till Sverige? Ja, alltså. Nej, men inte ens det. Nej, men mer att det exemplet man utgår ifrån, det exempel man påstår att ens meningsmotståndare uttalar sig om. Det är så här, då beskriver man friskolor som att ja, men friskolor är bara typ att du bor i en gullig liten by någonstans och och det finns en gammal fin folkskola som lokalsamhället vill ha kvar. Men det är inte tillräckligt många elever och någon eldsjäl vill driva den här för att ta hand om ortens barn. Ska inte de få göra det då? Och det är aldrig den typen av verksamhet som man vill angripa eller kritisera. Men du utgår alltid från den bilden av vad friskolor är och så försöker applicera kritiken som är mer riktad på liksom det strukturella och de problem som faktiskt uppstår på det. Och så tittar de här, det här är inte alls tillämpbart på den här utopin som jag beskriver här. Ulf påstår i sin kära bok att ekonomi och privattjänst är en av de absolut viktigaste frågorna som fördes 88. Men tittar man på den här så marknaden var på 8, skatter på 9, sjukvård 22. Så det är absolut inte den. Det här är en så viktig fråga för väljarna, ska ni då veta, som Ulf får det att påstå. Det är ju så han skriver om det, nämligen att alla vill ha valfrihet och valfrihet är lika med privat. Och det är ju så alla de här frågorna ställs. Och det är ju exakt det här som vi såg. Det var ju precis så de höll på att driva igenom det här. Det var ju precis med den retoriken som man sen gjorde det här. Ja, och det är ju precis det här som är intressant, som jag tycker att det var väldigt intressant när de skrev om också i den här rapporten. Om hur mycket man liksom dominerade alla. Man liksom lyckades normalisera tanken om privatiseringar på ett sätt som gjorde att folk bara blev så här, jaha, men det här är helt normalt och alla tycker att det här är rimligt. Från att det verkligen inte hade varit så. Och det gick ganska snabbt. Men det finns ju ingenting som påverkar människors åsikter som saker som när media börjar prata om någonting under en längre period. Nej. För då blir den här, ja, det här är vad alla tänker på just nu. Men tack så. Med det sagt var det inte som att vi inte hade massa problem innan. Det är väldigt viktigt att komma ihåg det. Men det hade väldigt lite att göra med att det var privat eller offentligt. Det hade att göra med massa andra saker. Ja, alltså det är inte så att det är omöjligt att driva bra vård i privat regi. Nej. Det är ju också en sån här halmgubbe. Alltså frågan... Så du tror att det automatiskt kommer bli bättre? Nej, det är klart att det inte kommer bli automatiskt bättre bara för att det är statligt. Om den statliga driften påtvingas samma svagheter som en privat drift. Det vill säga att det finns en vinst. Exakt. Liksom en vinstdrivande. Eller så här, ni måste gå jämnt upp i budget oavsett vad som händer. Om det finns samma typ av liksom, effektiviseringshets i offentlig regi. Bolagifiering. Privat, då är det är inte rimligt liksom, att vi ska ha... Att Kry till exempel ska ha monopol på alla typer av liksom onlinevård eller vad det nu kan vara. För att då är det som att ha en... Det är ungefär som att staten skulle driva det, bara det att det är odemokratiskt. Ja, exakt. Och mycket mer fokuserat på vinstmarginaler än vad det var när staten gjorde. Men alltså, jag tror att man säger, jag tror att möjligen så vet man liksom att ja, vi har inte stöd för den här idén hos folk. Men jag tror också att man på något sätt avfärdar det lite grann då med att säga ja, men det är bara därför att folk har gått på desinformationen från Socialdemokraterna. Så att om de förstod vår vision av samhället så skulle de hålla med. Men de gör inte det, för de har blivit matade med vi måste höja skatterna hela sina liv. På samma sätt som jag menar, jag kan lätt avfärda folk som jag tycker har så här skitkonstiga åsikter med att du har bara inte fattat. Så jag tror liksom att visst, i någon utsträckning kanske man liksom vet att man ljuger här, men man tänker att man gör det av rätt anledning, därför att man tänker att ja, men det är för att andra har ljugit för dem tidigare och därför har de här åsikterna. Så att om vi kan presentera vår bild av världen, vilket man vi gör när vi ställer frågorna så här. Om vi bara kan visa hur viktigt det är med valfrihet, då kommer folk att hålla med oss.
Så man tycker nog inte att det här är ljug, liksom, utan det är bara så här... Jag tror faktiskt att vi ska se om vår kära Dick Erikssons privata sexlove här, skapare som har listat en kändis här som vi känner till. Okay. Jag vet inte vad hon heter, men Myra heter hon i alla fall från Pirat-TV. Och då hon är jävligt based, så hon får gå i A. Jag tycker om Pirat-TV. Det är en av mina favoritkanaler. Det är typ, alltså det, Pirat-TV är den enda liksom alternativ media vad ska man säga, som är vänster och jag det uppskattar. Partiledare för Medborgerlig Samling. Han får ett D, tror jag. Han är inte den värsta, men han är inte heller den bästa, skulle man kunna säga. Men han är en av de bättre dåliga, skulle man kunna säga. Sen har vi Alexander Bard, en rasist, så han får gå i trash. Sen har vi en islamofob, Rickard Jomshoff. Det var allt! Alltså, det här är så jäkla bra, för om man vet hur det här skulle trigga sönder Alexander Bard, att han inte får någonting annat än att han är rasist och sen bara han är trash, bye bye. Vi ska inte glömma det. Han är ju narcissist så in i helvete. Alltså, det här skulle man klippa ut och skicka till Bard. Så här tycker ungdomarna om dig nu för tiden. Nu börjar jag bli sömnig, så nu måste jag få prata om den sömnigaste boken. Gör det. Ja, kör! Innan jag blir för trött för att prata om den. Då kör vi. Fredrik Reinfeldt, Halvvägs. Myra, vad tyckte du? Det är den mest menlösa jävla skitbok jag har tvingat mig själv att läsa i hela mitt liv. Jag skulle säga att 75% av den här är copy-pastat från Wikipedia. Den 17 september 2006. Jag sitter ensam med två tal framför mig. Valrörelsen är över, vallokalerna har stängt och runt om i landet räknas röster. Det är jämnt. Hela mitt politiska liv passerar för mitt inre. Alla mina drömmar och alla mina planer, men också vetskapen om att allt är minuter från att förändras. Och sen säger det så här, hur hamnade jag här? Bla bla bla. Mm. Så att man tror ju att det här ska vara någon form av, ska man säga, någon form av personlig berättelse där liksom, det här var hur jag kände, det här var hur jag tänkte. Men det är ju verkligen inte det. Som sagt, 75% plus är Wikipedia-artiklar. Alltså där han ska berätta saker som hur representativ demokrati fungerar, eller hur valsystemet i USA fungerar i liksom... Eller hur många invånare det finns i en viss kommun. Och att det är landets minsta kommun. Stockholm är landets största kommun med så här många invånare. Det är skitmycket sånt. Han har skaffat sig, jag tror det är ishockeykort eller någonting. Mm. Och så kommer den större grabben. Och oh boy, nu kommer den större grabben. Grabben jag ser upp till. Som vill byta något kort. Och som är lurad. Precis. Mm. Och jag vet inte vad det var med texten. Men det var någonting som fick mig att känna, och här kom min inspiration för att lura människor. Jag förstod då hur världen funkade och att det inte fanns någon rättvisa. Och därför är det helt okej för mig att blåsa en massa människor efteråt. Det han beskriver är en väldigt så här klassisk arbetarlitteratur. Mm. Ja, men jag växte upp i betongen. Jag har plockat ut några sådana citat som jag faktiskt kan. Några citat. Jag letar fram. Kan vi leta och ta det sen. Med hjälp av den tidens bosättningslån för unga par hade mina föräldrar råd att köpa en säng, men inte mycket mer. Och där får man ju verkligen känslan att oh wow, de hade ju bara råd med en säng. De måste ju ha varit urfattiga. Hans farsa jobbade ju alltså, åkte till London och jobbade som konsult för Shell. Och hans morsa redan då var alltså sekreterare. Då ska man komma ihåg på 60-70-talet var inte, det behöver inte alls vara något dåligt. Det är värt att komma ihåg, alltså morsans föräldrar här var ju direktör över vad det var. Alltså de var ju överklassfamilj. Så det är väl möjligt att hon blev totalt disowned av sina föräldrar. Det är inte omöjligt. Nej. Just för att den här är så oerhört torr, den här boken. Jag tycker nästan att vi ska ta det först. Jag kan återkomma till det här, för det här är mer en sån sammanfattande. Liksom, vad är poängen med den här boken? Men liksom det känns som att han har ju precis då slutat vara politiker, och man tänker sig att han ska då skriva en sån här tell-all och berätta om hur det gick till egentligen i maktens korridorer. Men han berättar ju ingenting sånt. Däremot så har han hela stycken som det här. Det här är alltså precis mot slutet när han åker någonstans här. Alltså allt det här är bara hur han åker mellan olika ställen. Mm. Så bara så här, direkt efter veckan att ordförandeskapet inleds fick representera EU på G8-mötet i L'Aquila i Italien. Så bara, så typ ett stycke senare. Veckan efter G8-mötet fick jag representera det svenska ordförandeskapets program i Europaparlamentets stora sessionssal i Strasbourg. Och så bara, det är ett stycke. Och veckan efter skulle jag hålla talet för EU i FNs generalförsamling. Detta infaller varje år i New York. Och det är som att han har skrivit upp sitt veckan. Han har typ sett och tittat i sin kalender och bara, vad var det på mitt schema den här veckan? Och så har han bara skrivit ner det rakt av. Det är skittråkigt. Alltså, det finns ingenting i den här boken som är intressant. Och det finns en sak till, och det är hur viktigt det är att punktera ut att han och hans föräldrar,
De är minsann progressiva på riktigt. Hans föräldrar åkte minsann på gaybar. Mycket men det har ju med Rinkeby-grejen att göra. Det är då han tar upp det. För att han säger att han beskriver hur de här ungarna kom och snodde hans saker. Mm. Så säger han att det här hade ju kunnat skapa, typ, jag hade ju kunnat bli rasist här. Men det blev jag inte, för mina föräldrar var så himla progressiva. De gick till exempel och såg After Dark flera år senare. Mm. Vilket är så här, jaha. Min idol var en svart, jag måste flytta på lappen, amerikan. Mina lagkompisar talade bruten svenska och kom från alla möjliga platser i världen. Men det är mycket sånt där. Ja. Och han beskriver liksom ständigt hur saker är så chockerande, häftiga och spännande. Och de är verkligen inte det. Halvkopplat till den här banala biten så är det hur han bara... Jag var en sån fish out of the water. Mm. Till exempel biten när utrikesministern dök upp på hans skola. Mm. Och skulle bli intervjuad. Mm. Och det tog ett tag för mig att så här koppla. Vad fan gjorde Katarina Söder, utrikesminister, på hans skola? Vad var det för skola han gick på? Så jag fick ha bläddrat tillbaka lite grann. Jag fick lyssna tillbaka. Och då kommer det fram till att han går ju på samma skola som hennes son. Mm. Och han får ju låta upp. Alltså han får verkligen att känna som att hon bara dök upp och gick med på en intervju som han förespråkade. Men det känns ju mer som att han har tagit initiativ bakom scenen. Mm. Och jag kände att det var ett återkommande tema. Att det är ganska många gånger som han typ så här... Och personen bara såg mig spontant utan att jag hade gjort någonting. Men det här är ju Per Schlingmanns strategin. Alltså att du försöker få det till att... Det här är bara mitt hårda arbete och min... Mm. Inte typ... Jag var så driven. Ja, inte typ så här, jag var med i MUF fram tills jag var över 30. Ja. Det går ju så bra hand i hand också med liksom om PR-strategin för partiet. Att man ville liksom utmåla sig som nya arbetarpartiet. Man ville utmåla sig som att så här, vi är folkets parti nu. Och det är det här Reinfeldt-effekten handlar om väldigt mycket. Alltså vi ska inte glömma, för det är det här som blir så intressant då när man ser till statsminister Reinfeldt. Som det är ju, så här, exakt, det var ingen som tänkte att han var så här. Nej. Alltså på det sättet. Nej, han spelade ju en helt annan typ av roll. Men han har ju skrivit en annan bok som heter Det sovande folket. Vi har ju lite citat därifrån, alltså bara för kontrasten då. Svenskarna är mentalt handikappade och indoktrinerade att tro att politiker kan skapa och garantera välfärd. Välfärdsstatens effekter är fullt jämförbara med pest, smittkoppor eller AIDS. Och människor, att människor då som vill ha stöd av välfärdsstaten kallar de för döva kravmaskiner. Det här är ju långt ifrån den passiva personen vi ser här. Den första delen är så att säga det sovande folket som handlar om den här 28-åringen som dör. Välfärdsdöden. I en, vad ska vi säga, i en värld där miljö, man har alltså löst miljöförstöringsproblemen. Välfärdsstaten har löst miljöförstöringen. Mm. De har löst mat. Så man behöver inte, man kan bara få piller och sen är man mätt och sen är man lycklig. Okay. Det jobbiga med att man har löst alla problem, att staten har löst precis allt. Alla får inkomst, man behöver inte jobba, man behöver inte göra någonting. Det är att folk börjar dö välfärdsdöden. Att det enda riktiga motivationen man har som människa, det är att man håller på att dö. Att slåss för överlevnaden. Och slåss för överlevnaden. Och det är för mig, alltså den är absurd. Du vet, det är också någon sån här datafobi som genomsnittar så här, men de sitter bara framför tv-datan och bara så här, men vad gör de där då? Det är liksom 10 sidor där han berättar att, så här, skriver en helt absurd dagbok där han käkar vörtbröd. De berättar så här, ja men idag tog jag och käkade mitt vörtbröd och sen skrev jag brev till mormor och morfar så här. Helt absurd girlboss-livsstil som dessutom avslutas med att han så här reflexivt i den här påhittade dagboksinteckningen för den här tjejen säger så här, varför skriver jag egentligen dagbok? Ja, nej men det är nog för att jag vill att mina barn ska förstå att jag var en vanlig människa. Mm. Och jag tror att det där, om man tittar på den senare boken, det blir väldigt intressant. Alltså det finns någon så här, det finns någon så här absurdhet i att life göra så här. Imitating art också. Ja, men också att han skriver det som en fiktiv person. Skriver han reflexivt om sig själv i sitt skrivande. Alltså det är så här, det är någon form av narcissism som jag nästan aldrig har skådat. Men hur han själv beskriver det sovande folket, du som har läst den. Ja. Lagom till stämman hade jag också författat en idétidskrift, eller en idéskrift som en reaktion på förslaget till nytt handlingsprogram.
Skriften kallades det sovande folket och har i valrörelser av politiska motståndare 20 år senare framställts som en nyliberal skrift. Alla som vet något om min bakgrund inser det absurda i den anklagelsen. Det jag skrivit kan förstås kan bara förstås i sin tid och ställas mot vad det var tänkt att reagera gentemot. I huvudledare i såväl Göteborgsposten som Dagens Nyheter den 18 november 93 är det tydligt att den samtida tolkningen av skriften var en helt annan. Boken skrivs in mot partiet. Jag oroades av en alltför liberal och orealistisk syn på människan och menade att handlingsprogrammet var präglat av det synsätt som jag hade diskuterat med många i ungdomsförbundet. Politiken skulle dra sig tillbaka för då tog människor över själva. Jag frågade mitt parti om det verkligen var så enkelt. När jag lyssnade på den och kom till den här biten så var det första jag tänkte, men det här kan inte stämma ihop med hans egna åsikter. För det här känns för, alltså, det sovande folket. Och jag var egentligen för ung för att riktigt bry mig om politik när den kom. Men till och med jag fick ju höra de mängderna av, du har skrivit det sovande folket, vad tänkte du egentligen? Åh, vilken skandal, vilket jäkla hemskt skandal. Och det här är så himla, ja, men vad kan det vara, 4-5 rader och sen så är det över. Men också så här, att det han beskriver här är alltså att han var väldigt kritisk mot liberalismen. Vilket blir väldigt kul när man tänker på, som sagt, att hans politiska gärning skulle liksom komma sig ihåg som en av de mer liberala, alltså som en ledare för partiet under den mer liberala perioden i Moderaternas historia. Det är en total dissonans. För ett av problemen här, 93, är att trots att man har tillåtit avknoppningar så är det väldigt få som tar chansen. Och vad han berättar om som den enda praktiska strategin är att när man kommer i politisk makt så ska man sparka tjänstemännen. För då fattar de helt plötsligt att de inte kommer kunna jobba på samma ställe. Och så tvingas de att starta egna bolag. Alltså han är väldigt sur över att folk är så väldigt bekväma i den här hemska tryggheten. De är trygghetsnarkomaner. De sover. De vågar inte ta chanser. De har hus och lever bekvämt och kanske inte bryr sig om pengar. Och det är liksom ett felaktigt... Jag skulle säga att det här är extremt libertarianskt. Men det är inte omöjligt att Kristersson är ännu mer libertarian. Och ja, nu har vi inte, alltså nu är jag ännu mer sugen på att läsa hans böcker under samma tidsperiod. Skriven, min Ulf Kristerssons konflikt om ordförandeposten gjorde att jag tillskrivs en fiende. Det har sedan hängt med som etikett i över 20 år. Jag har ingen fiende. Ingen som jag valt i alla fall. Ulf och jag hittade tillbaka till varandra därför att vi pratade med varandra om att bägge, och för att bägge ansträngde sig. Ulf allra mest, det säger en del om hans storhet. Och så skriver han typ ett stycke, så avslutar han med, min egen läxa är att aldrig acceptera att något måste vara dåligt i en mänsklig relation. Du har alltid möjlighet att förändra. För du inleder med att prata att du har inga fiender, du har aldrig valt att ha några fiender. Du, så här, men sen också, du hade tydligen en fiende för ni hittade tillbaka till varandra. Mm. Alltså det, han, återigen som att han tar händelser i efterhand. Samma, han går igenom sin jävla kalender och sitter och liksom... Här är min tidslinje. Och sen så försöker han tillskriva allt det här. Någon form av inre resa. Mm. Som han inte bottnar i. Och därför så säger han emot sig själv hela tiden. Mm. För att han inte liksom faktiskt har haft de här insikterna. Och lärt sig de här grejerna. Utan han bara försöker klistra in dem någonstans. Där han tycker att det skulle passa. Fast det gör inte det. Jag tänker ju också just specifikt på det där. Ulf-grejen. Mm. Det kändes så himla tydligt som att ja, vi var fiender, men jag kan inte skriva ut det. Så jag säger att vi blev tillskrivna det av alla runt omkring. Ja, det var inte mitt val. Vad säger du? Är du redo för lite valstugig skandal? Jag tycker man ska gå in. Okej, okay, jag kan väl vara att man ska ta emot invandring. Om man har ett skäl. Kraftfullt skäl. Mm-hmm. Men jag tycker inte anhörighetsinvandringen och skäl. Det ska vara ett skäl. Men ditt skäl gills inte. Nej, precis. Det där slår ju ganska hårt mot svenska. Nåja. Men det är ju värt att komma ihåg. De gick ju runt i massa valstugor och fick ganska ofta precis samma svar. Början. Mm, att Moderaterna var saftigt rassiga bakom fronten. Mm. Lite värre än så. Ja, men de hade ju bitat dem lite grann med ganska så här rasistiska frågor liksom, för att se om de skulle ifrågasätta framingen. Ja, exakt. De kom ju precis som de gjorde här. Liksom. Att de kommer in och säger, du, jag kommer från det här stället. Du, det är fruktansvärt. Ja, och det fanns ju kritik. Alltså det fanns ju kritik där folk sa att det här var liksom att... Ja, men, reporten gick ju in och ställde rasistiska frågor och fick rasistiska svar.
Som att, ja men du vet, det var inte politikernas fel. Nej, det, men det, han säger här. Det är en absurd bortförklaring. Ja, verkligen. Du behöver inte svara rasistiskt. Du kan väl säga, jag förstår hur du känner. Vår politik är inte... Men journalisterna, alltså Janne Josefsson och den andra som gjorde den här, fick ju alltså stora journalistpriset och guldspaden för det här. Mm-hmm. För att, ja men för det var ju liksom under en tid när Moderaterna försökte inte vara det här. Om jag satt högt upp i ett parti och det avslöjas att alla mina företrädare står och liksom säger racial slurs i valstugor. Jag hade blivit rasande. Det här går ju stick i stäv med alla mina viktigaste värderingar. Men han slätar över det. Och det här tar ju bort hela hans... Det är liksom den enda, man skulle kunna säga, förmildrande omständigheten och det stora på ett sätt som var att han gjorde ett... liksom ett frihetligt, öppet, åtminstone ett parti som förespråkade mänskliga rättigheter, av ett parti som var extremt grumligt. Och vad jag menar, om han vill befästa det här öppna era hjärtan-grejer inom Moderaterna, då hade han kunnat trycka på den här, det här hade han kunnat berätta en historia om. Jag vet inte om det enda gången, eller det kan vara någon mention till, men enda gången han faktiskt pratar om sina barn i den här är ju när han säger att han är i England och får veta att Thatcher ska vara på ett ställe. Och han bara, om jag tar med mig bebisen och åker och säger hej, då måste Thatcher stanna. För det är ett sånt bra... Alltså, ingen politiker kan säga nej till att det kommer någon med en bebis som de kan... Alltså, det är enda gången han tar upp sina barn. Nej, han tar också upp när frugan är höggravid. Ja. Och då tar man ju indirekt upp det. Ja, men det är inte barnen. Nej. Så det jag vill att ni ska titta på nu, är den här kameran. Jag vill bara att ni ska se hur mycket panna den här människan har. Det är det enda. Ni behöver inte se att han ser ut som en någons obehagliga pappa. Så mycket panna. Och så tittar vi på omslagsbilden. Notera om man har beskurit bort på den här bilden. Och så typ, ni kan också passa på nu när vi har Zoom att så här, titta på den här. Känns det här som en förtroendeingivande människa? Sätt den, uttala er. Hur trygga känner ni med den här människan? Jag har ju kritiserat Nina Lund en hel del för att hon har ljugit om saker och är bara allmänt ohederlig. Jag har trakasserat henne. Ja, så att hon nämner bara inte mig vid namn någonsin. Vilket är så här fantastiskt. Det är så fantastisk härskarteknik. Nina Lund och jag ska sitta i samma panel under Almedalen och prata om MeToo. Hon vet vem jag är. Hon kommer fram till mig och så gör hon så här: hej! Nina heter jag. Nina. Du vet ju vem jag är. Ja. Och jag vet vem du är. Och att du kommer fram till mig och så här låtsas som att det du gången. Inte vet vem jag är. Och att så här, det här är väldigt konstigt beteende. Oerhört, oerhört talande. Ja. Den enda personen som jag har ghostat någonsin är Jimmy Åkesson. Jag kan inte vara proffsfrun mot Jimmy Åkesson. Alltså så här, det går inte, det blir för konstigt. Däremot så pratade jag med deras presschef. Vi pratade om snus och så här. Jag hade kunnat ge henne en välvillig tolkning, men jag hade ingen anledning att göra det. Hennes man satt ju också och skickade konstiga PM till mig när jag skämtade om honom. Jag tror att det var kanske då jag var hatisk. Mm. Hatmyra alltså, fy fan. Man blir livrädd. Jag sitter här, livrädd. Är det internt där? Det är någon som har räknat hur många gånger man säger nej till kaffe i rädderiet nämligen. Jag tror det är 23 gånger, säger Sernak till radioprogrammet. Som svar på frågan om hur många gånger det tackats nej till kaffe i SVT:s rädderiet. Godnatt och så. Det här är så roligt. Sigela som är gäst är så här, vill verkligen avsluta. Är det alltid så här på måndagar? Ja, det är alltid jag som drar i det. För att alltså, Käbbel är ju så här, vi håller ju fan på till klockan 2 liksom. Mm. Ja, men vi ska fan med upp klockan 11. Ja, men precis, vi ska upp och börja streama tidigt imorgon. Det kommer mycket grejer imorgon. Ja, gå och titta på Rederiet. Det är jättebra. Eller Pornhub eller något. Puss på er! Hejdå! PTV, oberoende, piratistisk media, skapad och finansierad av tittarna.